Det här ska föreställa ett litet föremål med massan m som rör sig i en cirkelformad bana med konstant fart. Och det som är speciellt med det här är att trots att farten är konstant så accelererar det här föremålet. Och nu ska vi titta på accelerationens riktning och storlek. Men då börjar vi med att rita in hastighetsvektorn som det här föremålet har när den passerar en punkt som vi kallar för p. Och den hastighetsvektorn, den kommer att vara en tangent till den här kurvan. Och nu ritar jag hastighetsvektorn 3,5 cm lång. Där ser jag nu att hastigheten är v1. Och jag visar också nu att den där är i 90 graders vinkel mot radien genom att rita in radien här. Så här har vi 90 graders vinkel. En liten stund senare så kommer det där föremålet att passera en punkt där, som jag kallar för Q. Hastighetsvektorn kommer då också att vara en tangent i kurvan, men nu är punkten Q. Och där ritar jag också in då som 3,5 cm lång. 1, 2, 3,5. Och så säger jag att hastigheten där är V2. Men även nu så ritar jag in radien för att visa att det där är en tangent. Där tangenten är 90 graders vinkel mot radien. Speciellt nu då, det är att farterna i de här två punkterna är de samma. Vi sa att det var så. Det innebär att om vi tittar på längden på den här vektorn V1 och jämför den med längden på vektorn V2 så är de lika långa. Och nu kallar jag det storleken där för fart, och den farten ger bokstaven V. Men då ser vi att trots att vektorerna är lika långa här så har de bytt riktning. Så trots att farten är konstant så ändras hastighetens riktning, vilket innebär att då har vi en acceleration. Och nu ska vi titta på hur accelerationen är riktad och hur stor den är. Det vi börjar med att göra då, det är att vi ritar in och kallar radien där för R. Och radien där kallar vi för R. Vi vet inte vilken radien är, men vi kallar den för R. Sen tittar vi på vektorn V1 och V2. Och lägger märke till att om jag förlänger riktningen här på V2. Så kommer det här sträckade strecket och V1 skära varandra under en vinkel där. Och den där vinkeln, den påstår att den är lika stor som den där vinkeln. Det vill säga att de där två vinklarna är lika stora. Och varför det? Ja, om vi tittar på V1 till att börja med så är den i 90 graders vinkel mot radien där. Det vill säga det här är normal till radien där. Och detsamma gäller för V2 som då är en normal till radien där. Och om de här två linjerna skär varandra eller träffar varandra under en vinkel, då är vinkeln mellan deras normaler också lika stor. Det vill säga att den vinkeln är lika stor som vinkeln där. Det här kommer jag nu utnyttja. Därför att om jag börjar med att parallellförflytta V1. Den var 3,5 cm. Då flyttar jag den ner hit. Och så placerar jag V1 där. Det här är vektorn V1. Så gör jag samma sak med vektorn V2, jag parallellförflyttar den och så lägger jag den i samma startpunkt här nere. 3,5 cm lång, där är vektorn V2. Och då ser vi att hastigheten har ändrats och hastighetsändringen, den kallar vi nu för delta V. Och delta V, det får vi som V2 minus V1. Och tittar vi bara på storleken så har jag kallat V1 och V2. Att storleken har sagt är lika med V. Men hastighetsändringen, för att få tag på den här vektorn nu, så börjar vi med att lägga till V1 på båda sidor av ekvationen här. Och då såg vi att i vänster led här kommer vi få delta V plus vektorn V1. Och i höger led så kommer V1 att elimineras och där får vi bara V2.
Det vill säga, om vi börjar från höger här så ser vi att vektorn V2, om vi startar där och följer vektorn V2 så kommer vi till en punkt där uppe. Och då har vi sagt att det var en startpunkt och en slutpunkt. Och samma startpunkt och slutpunkt kan vi hitta om vi börjar med att följa vektorn V1, det vill säga startpunkt där. Följer en vektor V1 plus en vektor delta V som i så fall måste riktas från spetsen på V1 till vår slutpunkt där vi hade V2. Det vill säga hastighetsändringen som har skett mellan punkten P och Q representeras med den här vektorn. Så här hittar vi vektorn delta V. Men eftersom vi har parallellförflyttat så återfinner vi fortfarande den här vinkeln som vi pratade om. Den finner vi där nere nu. Men då har vi fått en triangel här. Och nu kan vi göra en likadan triangel där. Åtminstone en likformig. Så om jag drar en korda här mellan P och Q. Och kallar längden på den där kordan för L. Så får jag en triangel här inuti cirkeln som då kommer att vara likformig med den här triangeln som handlar om hastigheterna V1 och V2. Och varför det? Ja, de har samma toppvinkel och båda två är likbenta trianglar. Och om de har samma toppvinkel, ja, då måste basvinklarna också vara lika. Den här likformigheten nu är det vi ska använda. Så nu säger vi att likformigheten, den ger oss, och då pratar jag om likformigheten mellan de här två trianglarna. Om vi nu börjar med längden eller basen i den här triangeln som vi har här nere som jag har kallat delta V. Och dividerar vi det med en av sidorna som ju var hastigheten. Men då väljer jag längden på den vektorn som jag har kallat för V. Jag säger delta V delar på V. Likformigheten gör nu att då kommer vi få samma kvot som om vi tar basen i den andra triangeln som jag har kallat för L. Och delar med en av sidorna som ju var radien i den här cirkeln också. Så likformigheten mellan de här två trianglarna kommer ge det här sambandet. Löser jag ut delta V där ur så får jag nu att delta V är lika med. Och så multiplicerar jag upp V dit så vi får L gånger V dividerat med radien.